Välkommen till produktivitet avsnitt 67. Mitt namn är Martin Lindskog. Hej Johan. Hej Martin, hej hej. Ja, hur är läget? Ja, du är klar där. Ja, hur är läget? What's up? Jo, men det är bra. Det är bra. Jag är, vi spelar ju in det här i stundande jultider, så att jag är väl rent, ska man säga, rent intellektuellt är jag medveten om julen, men rent den där liksom känsla, stämningen har väl inte infunnit sig, men jag vet ju det där, så att det är där jag är. Men det löser sig nog imorgon. Ja, mer jul. Ja. Mm. Så att det är bra. Och du har hämtat det från din, just, från din pest. Ja, det var inte så farligt. Det var en så kallad man cold. Ja, men jag är tillbaka. Det känns det som. Hjälpte någon av huskurorna du fick? Ja, ja, jag prövade alla. Jag gjorde en dunderkur. Du vet inte samtidigt, va? Nej, det ingen sån jag tror det var, ja, det var Dr. Pio som hade delat på, vad hette den, dödenglöggen, som någon dansk pubägare. Såg du? Nej, jag testade inte det. Var dödenglöggen där, ja. Ja, det var läkarsprit, ja, och marinera. Mm. Det var allt möjligt. Den brann, ja, bra också, som man visade. Den gången. Mm. Nej, den som var läkarsprit och portvin var väl huvudingrediensen. Ja, det var den som avrundade. Mm. Portvin kan jag tänka mig att dricka. Så. Så, men vi ska dricka något, på tal om dryck, så kan vi dricka något riktigt exklusivt och fint här, en blandning. Mildare, ja. Lite mildare än dödsglugg. Ja. Mm. Och det är ju då från English Tea Shop, som är inhandlat från indiska te- och kaffemagasinet. Och det är då sencha, grönt sencha som vi har haft i sig då. Och vitt te som vi också har haft i varianter. Och sen då matcha pulver. Och detta är ju i en tepåse. Jag vet inte om vi har haft det tidigare. Vi har ju haft pulverform som sagt. Och vi har väl, det är möjligt vi har haft det. Men detta är då... Jag har haft den här specialblandningen, ja, som du den här. Så, men sen har vi ju kört... du har ju kört, om jag tänker rent allmänt, påse. Så du har ju kört den här Yellow Label för länge sedan. Ja, just det. Kommer jag ihåg, för att jag lyssnar... Jag är ju på väg att lyssna tillbaka där. Så att, och jag vet att vi körde PG Tips på påse på specialavsnittet. Ja, livesändningen, ja, just det. Ja. Så då har vi haft tepåse. Annars har vi många kört lösvikt mestadels. Ja, och den här, lite bakgrund till den här då, jag är English Tea Shop, att det är ju en vanlig tepåse, om man tycker så. Det har ju utvecklats det här med tepåsar, med de här pyramiderna och så. Det här är ju en mer traditionell tepåse. Förpackning, jag gillar det ju väldigt. Det är en väldigt fin, glad färg, så här. Och, påsen till, eller förpackningen. Ja, påsen till, ja, förpackningen. Och jag gick in då på, faktiskt gjorde på tepåsen, på förpackningen till tepåsen var det en QR-kod, så jag scannade den. Och då kom man till English Tea Shop webbsida då. Det var ingen speciell länk då, utan det var till huvudsidan. Och där botaniserade jag lite bland deras teer och så vi ska länka till dem också. Och där kom jag ju då dels vad som deras affärsfilosofi och ligger bakom och hur de arbetar och så. Och även då olika blandningar och lite sånt. Så det var ju intressant, tycker jag, att titta på. Sen en sak som du kanske inte såg då, för det var på själva kartongen, för du fick ju några tepåsar då. Mm. Så stod det ju då hur man skulle brygga, eller vad de föreslog. Och då, jag har inte gjort som det då, men det där stod det då 100 grader, 2-3 minuter och ungefär 2 centiliter då. Nu är det väl kanske runt, det kanske 3 centiliter i min mugg, men jag tog ju då, enligt när jag tänkte på att det är ju grönt te och det är matcha te. Hur ska det då dras? Jag tog ju på min indikator, som är den
lägre då. Och så tog jag temperaturen. Ja. Och då var det runt 70-80 ungefär. Så jag tog inte 50, 100 grader. Ja. 70-50-80 grader. Men hur gjorde du? För du har ju inte vetat om det här då. Och två minuter tog jag. Gjorde det? Ja. Tog någonting bak på påsen där. Nej, men jag tog det ju på vit te. Vit te-knappen. Ja, du har en knapp. Ja. Det stod vitt te, fast det, de har ju satt dem fel. Ja. I och med att man ska, så att jag tog det på 70 grader. Mm. Det är det de kallar för grönt te. Men jag brukar göra tvärtom. Jag brukar köra grönt te på 80 grader och vitt te på 70. Ja. Ja. Och sen tog jag 3 minuter kanske. Något sånt. Jag hade vitt te i tanken. Men så kom jag på att det är grönt och då kan man inte dra för länge, så då stannar jag vid 3. Ja, och jag tog lite efter 2 minuter. Och det är ju då mest, det är ungefär 60% grönt te, essentia, tror jag. Mm. 30 vitt. Och sen resterande då i matcha-pulver då. Mm. Och vad ska vi säga om färgen? Ja, vad sa du? Fortsätt. Mm, jag skulle bara säga, jag köpte ju faktiskt ett annat te av dem som man märker. Jag vet inte om du har märkt, jag tror inte du har märkt det, för jag öppnade in förpackningen lite fel, kan man väl säga. De har nämligen så att på någon av kortsidorna så är det en liten flik man kan ta bort. Då kan man ha paketet stående och så kommer tepåsarna liksom matas. Tror du jag menar? Mm. Ligger liksom staplade inuti och så tar man en påse och så ramlar resten ner. Så man behöver inte öppna kartongen varje gång. Det tyckte jag var lite fiffigt. Ja, det... Det ser jag inte här då. Utan det är mer som en vanlig. Vi kan kolla på det sen. Men så var det på den vi köpte i alla fall. Ja, okay, att, det var smart just det där. För det, ja. Doseringsgrej, ja. Mm. Jag skulle säga att den är lite gulgrön i färg. Ja. Jag säger, men jag brukar ju, jag vet inte, jag har inte sagt det tidigare, men jag brukar ju ta kort på teet och på koppen, och så brukar jag lägga det på Instagram när jag kommer ihåg. Nästan varje vecka. Mm. Så det kan man ju kolla. Jag kommer lägga med en länk till det nu då, så ni kan, kan ni se. Jättebra. Det blir ju inte så spännande tebild då, eftersom det är en påse, men jag tog en ändå. Jättebra, Johan. Det populerar ju då podcast. Jag har sett det i vissa samma och just reflektera på det. Att det kommer i vissa kanaler så här, på vissa destinations som det dyker upp. Just det, på bilden också. Ja. Så precis, jag har ju en anpassad bild för varje avsnitt med en bild på teet. Så vi får se hur det ser ut nu med påsen, har en liten annan form än så, men det löser sig. Ja, precis, det beror lite på. Faktiskt, jag märkte att i Apple Podcast så verkar det som att man inte ser den inuti appen, men om man kollar på låsskärmen så ser man. Okay. Lite så skumt, men så är det. Och så, nej, men det är ju inte alla som har stöd för ska man säga, avsnittsspecifika bilder. Nej. Vad ska man säga om teet då? Jag vet inte. Ja. Jag har det kallnat stark, lite grann då. Så nu känner jag lite mer av det gröna. Faktiskt. Precis vad jag tänkte säga. Att det är väldigt, man känner ju att det är mest sen-tjej då. Jag tycker inte det. Jag har liksom ingen egentligen, när det är lite varmare, så tycker inte jag att det har någon tydlig smak. Utan det är något milt varmt som är väldigt gott, tycker jag. För det är inget, alltså det smakar ju inte jättemycket grönt, det smakar inte, alltså de har lyckats bara få en mild, behaglig smak som smakar, alltså, ja. Te, grönt, ja, det är väl åt grönt. Det är åt grönt till, med lite inte av det vita också. Då, så kanske rundar av det, eller vad du nu ska säga, eller gör det
inte lika gräsigt då. Sen är det ju matchen som jag tänker på nu, hur finmalet det är då, för i andra fall så är det ju att du konsumerar, du dricker upp pulvret. Och här är det lite svårt att inte öppna tepåsen då, att göra det, men det kanske sipprar igenom. Det är någonting i botten här hos mig, jag vet inte vad det är. Att det blir lite grönt. Ja, det kanske är, ja, det är ju inte, ja, nu när jag säger det, ja, det har rätt. Det är det faktiskt. Det ser jag nu i någon glas. Ser lite brunare ut än, jag vet inte vad det är. Matcha är väl grönt, ja, men. Ja. Ja, men det är nog det faktiskt, när du säger det. Att det kan vara matcha pulvret som är i botten då. För det är ju inte klart, alltså det är ju en gul lite så. Blandning. Jag tycker det är en väldigt trevlig smak. Och det är, alltså på ett sätt tycker jag det passar väl när som helst egentligen. Men jag personligen tycker kanske att man ska ha en lite kraftfullare för att starta dagen. Så för mig blir det väl från lunch och framåt, tänker jag. Alltså det passar att man vill ha det efter mat, efter lunch eller när som helst på kvällen, eller bara för att det är ju ett, för mig, det är ju ett avslappningste liksom, eller liksom, ja, inte, det var, inte det, att det man som sitter ner och bara dricker och inte gör så mycket mer, tänker jag. Nej, och det var lite en bok. Idén med det hela, att när jag valde det för en person som jag skickade detta till också, hon gillade det. Och det som är ju att också, om vi tar det här med att på eftermiddagen eller på kvällen, att det kan passa som för matsmältningen då, att det har den effekten också, när det är det gröna. Så ja, jag tycker det. Jag ska väl göra lite så, eftersom jag blev lite nyfiken på just företaget i sig då. Också. Lägger bakom, och det är ju lite som indiska då har valt det här. Dels som present då, att kunna ha det som att ge bort då. De har ju även lösvikts också då. Och har det i sortimentet. Så jag tycker det var trevlig introduktion som märker. Och jag är just som när jag tänker mina egna barn, för mina teblandningar och så här, just hur de har just paketerat det och skriver, hur de skriver om det hela och så här, så tycker jag intressant för min del också. Och det är ju det vi har diskuterat tidigare om det här med lösviktsutmaningen, att när man går till en tebutik att det är ju i en vanlig burk, och man får ju då det som är, som då indiska varit väldigt, vi har ju fått då lukta och titta och så här. Och jag var ju inne här nu för några dagar sedan då, i julruschen då, köpte min egen blandning och men även då gjorde de ju då, tog den tiden att göra det och så. Det, det är full rulle, men det är ju det som en introduktion. Så det kan vi väl att just ta den här som kombination, men även då som vi har pratat tidigare om det, och sensa som det är, någon form av vitt te. Ofta är ju vitt te smaksatt, men det finns ju rent. Och sen då matcha, dels som det är, eller som den här produkten som jag då har, som är ett smaksatt då. Man vill ha en variant. Ja, jag har inte testat sån här matcha visp, eller det är någon så som man ska, antar jag. Det är väl att man vispar upp pulsen, det har inte jag testat än, så att det är kvar på listan. Ja, det kan man ha en liten ceremoni, och då kommer vi lite över på både, kan man säga, konsumtion och framtida ämne. Just att ha en, för det är ju en form av ritual eller en habit, eller en ceremoni, den här just japanska teceremonin. Och varför man nu gör den här då, de har ju tankar och idéer om det då. Och det är ju för det stundande nya året. Så vi har lite idéer där som vi kan prata om, som vi gjorde faktiskt då nu när vi har varit igång ett tag, som du sa, informerade att det har vi pratat om tidigare. Och
orden för nästa år, eller vill du ha något ytterligare vi ska prata om här innan? Något som du vill prata om konsumtion? Nej. Eller ska vi gå in direkt på detta? Nej, det blir väl, jag tänker att det blir nog lite invävt i varandra där, för det blir ju, det är svårt att, ska man säga, det är svårt att inte prata om nya året nu när vi är så nära, och det blir ju det oavsett hur, ska man säga, hur strukturerad eller ostrukturerad man är, så har man ju ändå, man får ju ändå den här nytändningen och tänker att nu är det nytt år och ska jag testa något nytt, eller jag ska, men det blir ändå en, man behöver liksom inte vara någon, säga, någon produktivitetsninja för att göra en reflektion över året. Sen finns det de som lägger mer tid på det, absolut, sitter ner i och är med i. Det finns ju väldigt mycket. Jag är med i en, jag vet att förra året pratade vi om det, då var jag med i Doroteas planeringsmaraton. Det valde jag att inte vara med i år, men jag har anmält mig till en sån här, vad heter det, mailkurs. Alltså man får ett mail i veckan och så har de skrivit en utmaning då, eller något sånt där. Och så får man ett arbetsblad och så ska man då svara på specifika frågor. Så att det är ju ganska likt det som planeringsmaratonet var då. Så att det har jag. Och sen har jag ju också då, som jag pratade om förra gången, läst den här. Jag är ju klar med hela bullet journal-boken, och där fick jag ju också lite tankar och så vad jag skulle, vad jag skulle göra då. Så att dels så sätter jag ju upp min bullet journal lite mer, vad ska man säga, som han också har liksom utlyst, det är ingen tävling, men han tycker att han vill ha lite back to basic, så att man kan då var med och visa det på Instagram då. Så det var intressant att han valde att liksom trycka på det, samtidigt som jag hade tänkt att ytterligare backa då och göra det mer enligt boken. Så det är väl det. Och sen är det det som du som har varit inne på också, där tre ord, den utmaningen som jag är med, där har hon ett ord för varje år. Så det är väl det. Och sen jag kan bara släppa in det här också. Nej, men tänkte också försöka, jag tyckte att det, återigen, att det fanns en, jag har ju, som jag också nämnt tror jag många gånger, just det, jag har haft lite svårt att sätta mål, och jag har mer liksom kört efter någon form av kompass, eller jag har liksom bara navigerat lite efter känsla och inte haft några tydliga mål. Det är väl någonting jag ska försöka sätta upp så som han tipsade om i bullet journal-boken då. Det lät lite lättare och inte lika, alltså, det blev inte lika tungt som till exempel i både gjort eller enkelt en standboken. Där är det ju lite tyngre att sätta mål. Alltså det är väldigt mycket man ska göra. Så det är väl det som är planen för mig här i mellandagarna. Sätta upp både min nya bok och lite mål och sånt. Och också då skumma igenom. Jag tror inte jag kommer vara så aktiv i den, men jag kommer väl ha den här utmaningen som inspiration och kolla lite vad hon har för frågor och så, ser om det triggar något. Tänker jag. Och då, om vi pratar om de tre orden, det är ju då från myntat av, och det är väl andra som kanske har kommit på det tidigare också, men Chris Brogan, han valde ju tre ord för att det var tillräckligt många, men inte för många. Och han har haft ibland färre och ibland fler. Men han startade det här 2006 tror jag. Och han gör ju det som en publik sak i en bloggpost då i början av januari. Och sen då resonerar kring de här orden. Och sen följer han upp. Han har ju webbinar då som jag var med på då. Där han går igenom de olika åren. Hur det har varit och så. Och det kom ju lite det här vi har pratat om tidigare. Alltså när konsumtion då med den boken Ikigai. Den japanska. Att uppnå lycka och långt levande och så här, och hur de här passion och kan man säga, profession och någon form av mission, hur de kan då överlappa varandra. Och så jag tror faktiskt att han har en liten kort
som stycke eller så om det i bullet journal boken också just det ordet som du sa. Ikigai. I-K-I-G-A-I. Ja. Och det är väl lite det om vi lyssnar på oss själva då, att just det här med att få till som var en annan sak som har blev kort in på konsumtion då. Som du skojar lite med bullet journal, för den ska jag då skaffa då sen också som ljudbok. Men då i min mastermindgrupp så pratar man om den här Atomic Habits av James Clear, och du berättade att du hade följt honom en hel del. Så jag skaffade den precis nu och för jag hade en credit på Audible där och började lyssna på introduktionen, och den var väldigt, ja, jag sögs in i det. Och där pratar jag om att göra de här, att få en vana eller en sedvana eller någon form av ceremoni eller ritual, att det tar ju tid, men det är ju över tid då. Och ibland kanske vi har varit det, att vi har testat nya appar eller vi har testat ett nytt system eller så, och så faller man antingen tillbaka till det gamla eller tar lite av det och utvecklar det och så. Det är ju där vi har varit öppna av det, och vi gärna får input från andra, och det är ju så Dorotea gör med sitt. Hon har ju bildat ett system eller tar intryck från andra och förpackar det till sin, ja, till sina tjänster och produkter, vilket är bra. Och just att ha det här utbytet då, att man har ett webbinar, man får input och man utbyter erfarenheter. Och sen har man någon som egentligen då guidar igen, även om man gör det i stor del själv då, men med någon form av moderator eller ledning då. Och det är det jag ser fram emot här nu då, med dels ha de här orden, komma fram till dem. Och sen då när vi pratar om verktygen då, som bullet journal, ett system. Och sen har praktiska eller fysiska böcker då, som den här projektjournalen då. Och jag kan ju säga, det kan jag då få över record, nu har jag inte kommit än, men, och det kan ju vara en liten hälsning till David Stjärnholm också, jag har faktiskt, och det är lite som att både hängslen och livrem då, men jag har beställt den här kalendern med hans tips då, så det är ju en vanlig kalenderbok, för förra året så hade den tagit slut, men jag ville ha en sådan också, men den kommer i början av nästa år. Och sen har jag införskaffat, när jag var här i julhandeln så på Granit, så hade de en sån här som jag just hörde från Steph Crowder, som tar för hela året och tar månad för månad och sätter upp på väggarna och sen sätter just notisar och annat för att få en överblick. Och någon variant, och det har ju David Stjärnholm gjort också, en variant han har en lång rulle med papper och så gör han en tidslinje på ett år, 12 månader, och sen prickar in, ja, nu ska jag kanske ha den här kursen, eller nu ska jag åka bort eller resa bort eller vad det nu är. Så man får det här överskådliga. Och nu hoppar vi till en annan podd då, penna, möte, papper, så kanske jag alltid blir att jag har notiser, lappar på, eller då friction pen, och så kan man ju återanvända det här. Men det har ju lite det här med att både använda digitalt men även det, alltså i papperform, för att få det här överskådliga då. Och bli påmind av det på något sätt. Och det är väl det jag ser när jag väl kommer in i systemet med det här med bullet journal, fast hennes version, att det kommer bli den här rutinen att just skriva ner det och sen ha olika, ja, reminders och index och vad det nu är. Men det har varit så, alltså det har blivit så överväldigande på något sätt när jag först introducerades till det, men du har gjort det på olika sätt, som att säga att nu är jag redo för det här. Och det är lite ett av de orden jag tänker på då, att både att fundera på det och sen säga det och sen göra det då. Och sen visa vad man har för resultat, vad man lär sig av det lite. Men där är det ju väldigt viktigt också, just den här tiden som är just när man förbereder sig för det nya året, att just att att också när vi pratar om liksom, men vad har jag för vanor, har jag lyckats skapa nya vanor? Det kan ju vara väldigt svårt att veta. Alltså, har jag, för att när det blir en vana så blir det också, går det att gå på automatik. Ja, det är ju det han tar upp i början. Och är det ju det att har man då, som kan man säga, kämpat med någonting i början av året och sen i april, säger vi, om man har kämpat med det i 4 månader och sen så sitter det
Och sen har det varit en vana från april till december. Mm. Då är det väldigt svårt att veta om att man har som att man har faktiskt klarat det i år. Mm. Och då kan det vara bra med alltså, om man har, alltså, där är ju en fördel med att ha det analogt eller ha det på papper, att det är ganska lätt att gå till bläddra tillbaka och kolla. Mm. Om man då antingen om man har en vanlig kalender, en årskalender, och man skriver in lite, eller om man då har något annat system som du hade, den här Trig Life-mappen eller Bullet Journal, och så att man då sparar böckerna. Mm. Vilket kan vara bra just för att kolla tillbaka och så. Så det är också viktigt att man har en ja, men att man har en tillbakablick för att se vad som har funkat och vad som inte har funkat. Ja. Nu får jag en sådär... Det är väl någonting... Ja, fortsätt. Mm. Och det är väl någonting som jag har en tanke om, att jag ska vara lite noggrannare med i år. Att faktiskt ta fram alla mina gamla böcker där från året som har varit, och gå igenom och se om det är något uppslag eller något, liksom någonting som jag... Som, ja, just det där... hitta någon period, för jag, som jag har pratat om, det har gått lite upp och ner, att vissa perioder har jag känt mig liksom verkligen på topp och verkligen har allting, är liksom steget före på allting, och sen har det varit perioder där jag har halkat efter. Och jag har då sett mig och tittat på det, så kanske jag kan se om det är något speciellt upplägg i min bullet journal som har gjort att jag har hamnat till före, eller om det är något som har gjort att jag har hamnat efter. Då blir det lite mer konkret också än att sitta och liksom, för det är ju det som jag tycker jag liksom, och det nämner han också i boken, just när man har ett digitalt system, så blir det mer sådär, då blir när du har gjort någonting så hamnar allting på samma ställe. Det blir liksom en jättehög med avklarade uppgifter, även om du har ett avancerat program, så kan man kanske få dem i tidsordning, men det blir ju ändå bara en jättelång lista, och då kan man tänka sig hur den listan ser ut om du ska gå igenom hela året. Man får liksom inget grepp om det, utan det är ju bara bara liksom raddat så. Men har man då skrivit det på olika dagar eller sådär, så kan det bli mer liksom greppbart. Och nu låter vi då som vi båda jobbar ju med digitala saker dagligdags och tycker om det. Och har det som verktyg. Men just det här lite reflekterande, du pratar om perioder och lite säsonger eller årstider. Att som någon som du har sagt, var det, vad heter han nu då? Som började sitt år. Man kan ju börja som kinesiskt nyår eller annat. Att just få låta det gå lite stund innan man börjar, och börjar den tidräkningen då. Även om du får hålla sig i det här rutinerna vi har så sett, eller kalendrar, men just att göra det fysiskt är ju en sak jämfört med en digital kalender också. Det var någon som gjorde det experimentet, hur långt kan man gå i en digital kalender och bara swipa och snurra, du kan hålla på rätt länge. Någonstans tar det väl slut då, men jämfört med då en handgriplig, alltså ha en bok och under flera år. Och då kommer ju in det här som en del kanske inte fnyser åt, men det är att skriva dagbok, och det kan vara väder, vind, små anteckningar. Den personen som har gjort det under lång tid, som en vana, kan ju gå tillbaka. Ja, hur var vädret för 5 år sedan? Eller just den dagen, eller födelsedagar, eller viktiga händelser. Och du kan ju få det här i ett perspektiv, och du kan göra olika paralleller och så för det. Och det är ju svårt. Digitalt så sett är du lagrat väldigt så att du, som många nyhetstjänster har, vad hände in history, vad hände då och då? Det kan ju vara en sak. Men själv kanske man har svårare med det då, att göra det. Nej, men det är som du säger, jag har ju faktiskt haft en ganska lång period när jag har gjort, ritat väder och haft lite annan information och sånt. Och det ska bli intressant. Ja, men det är väl en trevlig notering i sig, för det tror jag inte så många gör så. Och då, om man inte tar Instagram-bild eller vad det nu är. Då tackar vi för idag och för i år, skulle jag vilja säga. Va? Vi kommer inte tillbaka för 2019. Nej. Det. Och
vill vi tacka som vanligt Jim Jonsson på J-Tunes Production, Kjell Höjvig Hansson för logotyp och Kai Lundén för hjälp med hemsidan och såklart Indiska Te- och Kaffemagasinet som har varit med oss hela vägen. Ja, tackar vi för. Och som sagt, om lyssnarna har några tankar och idéer angående detta ämne, så varmt välkomna att när ni funderar över helgerna här på det ni, att skicka till oss. Precis, och ni kan ju hitta hur ni kontaktar oss i show notesen, eller så kan ni gå in på produktivitet.se. Det, så hittar ni lite olika kanaler där, vad ni föredrar. Tack Johan, tack för i år och för nästa då 2019. Så om jag avslutar med en liten klunk här av Sencha White Tea och matcha. Nu ser jag lite av troligtvis matcha-pulvret här i botten. Så cheers! Cool.